Alltså, ni kan göra någonting. Ja, crap loose också. Du dör, blå man. Nej, jag har inte givit. Vi kan ju döda. Kväm, blå man. Han har inte fått späcka, nej. Jag ska in och döda er där inne. Okej, jag går döda mig själv nu då. Gå in i basen och see my wrath. Han är klar. Avsluta, kom igen nu. Vad är det då, blomma? Hej då, Tinker! Blomma, oh fan, jag fick inte med alla kommentarer. Det är en fel. Ja. Oblivion! Kalle? Ja, vad fan, Tinker, hallå? Hallå? Vad fan har Tinker? Hallå? Där är Tinker! Hallå? Jag ser jävla mycket in till dig. Men jag känner mig rätt säker med tanke på att du inte vet vem min tron är. Det här var inte talking, what the fuck. Nu kommer jag igen. Ah! Game of true sight, baby! Lägg, jag lägger så mycket dödskull spel. Jag vann! Nej! Jag var bäst, jag var högst level. Jag blev level 6. Jag blev level 11, tror jag. Jag blev högst level! Jag blev näst sist. Men jag vann, jag krossade er totalt på allt enkelar. Du är fel. Jag är mer case än dig. Det var ju ultra bra. Fram versus bak. Ja. Ja, det är helt farligt, du får för heroes nu, så det spelar ingen roll. Ja, men inte what the fuck nu och inte det. Ska jag sätta mig i maten? Du filmar mig, eller hur? Nej. Nej, vad gör du då? Fuck you, alltså. Det går inte att missa kvart och förlora dem. Jag kör ner mot jävlar. Ja, men jag kan inte vara med, jag måste vara. Nej, jag kör inte.